Jens Marni Hansen, Fyrbils, tvärviruslöner till Tøyen och kvalt. Vad säger du till dem? Jag kan inte för andra nökter. Det må jag säga att det är inte ordentligt att huxa så länge att det får att bli till något som så, men det är rullat och nökter, det må jag säga. Ja, han tar flån där hon har varit rättligt väl omtökt. Man har hört honom och här är långt och flera slagare. Ja, hon är alltså till det är väldigt ute spalt och man hör är ute där i mittelfolk. Så att man reklamerar för showen också och jo, han hör han i bilen också så det är ju det här där Jevna. Så att och folk kallar man då finns ju det här klappa träet alltså mittelfolk så det är för nästa. Jag har hört säga Augustin att det var en rättligt dörrflöva för det. Har hon spalt in att nu ett skall näck bönarbete hela träet eller vad så? Nej, hon är kommit till Jaunva och synträtt alltså man borde några dröjkrowd men hon klarar sig. Och det är det viktigaste så det är det som är satsar på att det är det hon klarar sig. Och så är det den stora spårningen utanför landåtarna. Hur ser det ut här? Ja, alltså nu fanns det också 2020 för att switcha ut men i arbetet så vi några ting om. Det är inte härsk kan man säga att man ska arbeta själv vi att få folk att trycka på oss i Åtalanda. Så här är man kan man säga här börjar man av noll. Och så att man har produkter och det är det som jag vill satsa på att få produkter och då är så att trycka på produkter själv och till att få ankra under alltså plattfället långt runt trycka på att ösna. Ja. Så det är ju så gångt vi nu späckliga. Men alltså det är inte bara handavänt, det är det inte. Hever du halva vägna finns ju foten in Augustin eller är du stadväg av gottene eller och sen utanför? Jag hade inte jag finns foten in nästan. Men det är ju alltså folk är intresserade ju än det bara prat och men nej det är inte det är en löten. Så att men folk visar intresse så det är det som jag har snackat vi har ju snackat så redan jag vet. Men jag tänkte också igen och jag hoppas att det blir lock för luft. Det hoppas jag. Har du några folk som arbetar för dig i sommaren? Nej, slett inte. Som nu är tog värre. Det jag vet inte, man har några folk som jag vill finna fast några folk som för första trycker på mig och vill jag bruka tog på det men jag vet inte, jag kanske inte någon för på tammatarna. Det är syns så när det ska ge attention själv oss. En slik viruslön som hentan, ger hon näkra mån i somata till att säljas brandas i ärastan? Det var inte ordentligt. Alltså, hvis man ska fortälja ett land så vad gör det så man som kan fortälja till man är blivit årsankar och man har haft årsens album förr. Det är så självmant så det är positivt. Och det att hon har sett som man häver. Danmark jag fortalte för dem det är sålt i Trutsflower för ju och det är dotter Morla men jag rev nu så det är så sjön och skola alltid. Tack för Jesper Hansen till Lokal.